Nästa helg kommer det ske två stora saker. Dels så kommer det vara ett kulturkalas här vid Bofors station. Men det är ju även EU-val. Och i samband med kulturkalaset som är på lördagen så kan man även förhandsrösta till EU-valet. Så varför inte förena nytta med nöje? Den 24 maj på lördag, då kommer det vara kulturkalas här på området som vi kallar det. Och det håller på mellan 11 börjare och det slutar 16.30 på eftermiddagen. Och det här kalaset, då kommer det vara en hel del aktiviteter här ute. Ja, det är så att kulturkalaset samordnas av Möckenföreningarna. Men vi kallar det för ett kulturknytkalas. Så att vi bjuder in kulturaktörer som vill vara med. Så att alla som är med bidrar med något kulturinslag. Så det kommer bli guidningar, utställningar, det kommer bli musik och teater. Och man kan också prova på att själv göra olika kulturaktiviteter. Och det finns någonting för både vuxna och barn. Om vi ska exemplifiera det här lite grann. Om vi börjar med stationshusen som vi har här bakom oss. Vad kommer ske här? Ja, där kommer det vara utställningar av flertalet konstnärer som till vardags har sina ateljéer i stationshuset. Så de öppnar för allmänheten under kulturkalaset. Sen har vi NKJK, alltså Nora Karlskoga Järnvägsklubb. De har en utställning som de håller på att jobba med som kommer presenteras under kulturkalaset. Och den utställningen, den handlar om banvaktstugor i området historiskt. Och det finns mycket spännande historia som man kan få lära sig där. Det kommer också vara möjligt att gå på en guidning utav utställningen klockan 10:10 och klockan 2. Det finns också guidning utav stationsområdets historia samma tider och det är gratis för allmänheten. Och skyddsutrymmet här bakom oss, det kommer användas till något mycket trevligare än vad det var byggt för. Ja, vi kommer ha keramikutställning. Studerande på Karlskoga folkhögskola kommer ställa ut keramik som de har jobbat med. Och det är en ganska häftig miljö för vi kommer belysa det snyggt och det är ganska kargt. Så det kommer bli mysigt att vara där. Och i anslutning till skyddsrummet så kommer också Krukmakargården att visa upp sig och visa vad de sysslar med. Och in till Bofors station vet nog de flesta att vi även har Gråbo Arbetarmuseum. Ja, Arbetarmuseet håller också uppe till kulturkalaset och ställer upp. Och det är gratis inträde och också guidning för allmänheten. 10:10 och klockan 2 är det guidning. Men man kan gå in när som helst annars också då. Så man kan säga att om man vill bli lite kulturberikad då ska man bege sig hit nästa lördag. Ja. Det tycker jag. Och det finns som sagt både för barn och vuxna. Vi kommer ha ett tält med underhållning. Och där kommer det börja med att Sylvia Rakowska och Peter Kranz har en slags teater men också kombinerat frågesport för både barn och vuxna. Och sen kommer det vara massor av musik och teater under hela dagen. En familjedag? Ja, en bra familjedag.